hålla den här energin nu. Det går bara inte. Det är ju dags för ett skräckspel. Som ni har tjatat på mig att jag ska göra ett nytt... En ny skräckvideo. En ny skräckspelsvideo. Jag, alltså, på riktigt, ni känner ju mig nu. I och med att ni har kollat på alla de här skräckvideosarna som jag har gjort. Och ni vet ju i det här laget hur jävla läskigt jag tycker det är att spela de här spelen. Men jag gör det för eran skull, för att ni tycker att det är roligt. Eran glädje går före min skräck. Och idag ska vi spela ett spel som heter Mental Hospital. Alltså mentalsjukhuset, kort och gott. Väldigt simpelt och enkelt namn. Jag har ingen aning vad spelet går ut på, förutom att det spelar sig på ett mentalsjukhus. Nu kör vi igång. Okej. Okay. Tryck F för att använda lampan. Då gör vi det. Ja, ah, titta ner i marken. Aha. Ja, okej. Oh, jag kände att jag var lite dålig magen tidigare. Så pass dålig magen att hela toan rostade sönder. Ah, ja. Finns nya toaletter. Åh, oh, ligger en pistol. Wow, gud. Det var bara den som öppnade. Men nu fick jag upp pistolen. Nice. Åh, oh, okay. Där sköt jag. Men vet du vad, vi gör så här. Det bästa sättet att lösa det här på, det är att bearbeta rum efter rum. Rum efter rum tar vi. Så ja. Okej. Det här var ett identiskt rum. Varför har de två identiska rum för? Det är väl väldigt dumt. Där hittar vi lite mer ammunition. Det var ju för himla trevligt. Jag laddade om pistolen. Här är det också någon som varit dålig i magen, precis som jag. Ja, trevligt att vi kan vara flera om den saken. Det här är lite otäckt, kan jag säga faktiskt. Jag tror att vi knallar framåt lite försiktigt, för det är ju lite ohövligt att bara... Och här är min rullstol. Den jag letat efter. Jag skulle faktiskt vilja ha... Okej, nu slocknar min lampa här också. Hallå? Jag måste säga att jag går väldigt sakta hela tiden. Vänster eller höger? Jag vet inte vad som hände där riktigt. Åh, oh. Oh, här tar det stopp. Ah! Oh! Okej, det där måste betyda att jag inte ska gå vänster här. Vi går in här istället. Det där var ju väldigt otäck, snubbe. Oh! Oj! Oj, vad gör du där, herr säng? Vem är det som spelar sån här dålig musik också? Ja, det här är väl en sån här övervakningskamera. Hallå? Hallå? Åh! Oh! Tänd lampan! Tänd lampan. Okej, okay, vi ska inte bli allt för uppstressade nu. Security. Här verkar det vara... Det är här borta. Här måste det vara. Det måste vara i det här rummet. Okej, okay. Vi öppnar försiktigt. Okej, jag behöver en nyckel. Det känns som nyckeln borde finnas inne i security här. Okej, Okej, det här var ju utanför. Det här är ju utanför där jag var nyss. Okej. Yes, jag vet inte riktigt vad de menar med det där, men... Jag tror att om vi öppnar dörren här så borde det stå jättemycket människor där, eller vad det nu var. Nej, dit ut går inte jag. Vi stänger dörren igen. Så, vi låser in oss här, vi sätter oss i hörnet och så kollar vi på något roligt, typ Pippi Långstrump eller någonting. Vi går ut igen. Så jag har fortfarande ingen nyckel. Det är problemet. Ja, jag kommer alldeles snart. Jag ska bara leta upp nyckeln. Vi behöver nyckeln för att kunna hitta, komma in till ditt rum. Oj. Hallå, var det han som skrek? Nej, det är inte han som skrek. Vad är det för mentalsjukhus egentligen? Det är helt fruktansvärt hur de behandlar människor här. Okej, okay. Men det här är bra. Vi går metodiskt, rum efter rum. You're already dead. Jag är redan död. Nej, det är jag inte. Jag lever, jag är frisk som en nötkärna. Ska jag berätta? Det där var bara konstigt. Jag vet inte, ska jag gå efter och kolla vart den tog vägen? Det är en väldigt dålig ficklampa.
Måste vara köpt på några billighetsaffärer här. Det ser inte upp ett dugg. Åh, ett bad, det hade varit jätteskönt. Tänk att hoppa i här nu. Var det inte sönderrostat? Det måste betyda att ingen har varit dålig i magen och bajsat i badkaret. Det är alltid plus liksom om man ska välja mentalsjukhusrum. Att man ser till att man har ett fräscht badkar så man kan... Stod den där stolen innan här? Det där var fan inte trevligt. Vem är det som har bitit av huvudet på den här nallen? Jag gillar inte när det blir tyst. Det känns som att det är... Tysthet är aldrig bra. Det är... Vi går in här. Ah, ja! Woo! Nej. Nu tar vi det väldigt försiktigt här. Det är väldigt o... Åh, nej! Okej, jag vågar inte gå ut. Vänta, det ligger någonting här. Är det en dammsugare? Är det en vakuumpåse? Vad är det för något? Jag låter den ligga. Jag går vidare. Jag måste rädda den där mannen. Hallå, är det någon som vill ha köttbullar och lite potatismos? Juhu! Ja! Självklart går jag ner här. Det är absolut inget hemskt som kommer hända här nu. Absolut inte. Det är en jättebra idé att jag... Åh nej, jag vågar kolla runt hörnet. Ja då. Det var lugnt. Fast som jag sagt tidigare, den här ficklampan stör mig väldigt mycket för att den är väldigt dålig. Okej, duschar och mentalsjukhus. Det är något som är creep, riktigt läskigt över det alltså. Ah! Nej! Breathe! Jag vet inte vad jag gjorde, men jag överlevde. Det där var jättekonstigt. Något annat som är jättekonstigt är hur sakta jag går hela tiden. Jag får rysningar hela ryggen. Okej. Okay. Ska vi se. Det gäller att ha huvudet högt. Ah! Där var det någon som var dålig i magen i alla fall. Jäklar, dörrarna fladdrar som om man hade 10 års inandad fjärtbajs som behövde komma ut. Sablansch, vi kollar hur de mår här inne egentligen. Hallå, hur mår du egentligen? Dålig i magen eller? Oh! Skrämde nästan livet ur mig. Man skulle kunna tro att det var något övernaturligt eller något här. Vi fortsätter neråt här tycker jag. Lugnt och sansat glider vi neråt. Ytterligare en våning. Jag vet inte riktigt vad vi ska förväntas se här. Ooh, läskigt! Kan det inte komma med bättre va? Okej. Vi går in här bara. Skjut han! You not visited all rooms, you have ammo. You lose. Okej! Va? Men vad hände med mannen som håller på att dö då? Så jag bara förlorar nu för att jag gick rakt ut? Ja. Åh, om jag ska vara ärlig så känner jag mig lättad. Även fast jag inte klarar av spelet så känner jag mig lättad. Men det här var riktigt pärs. Det var länge sedan jag spelade skräckspel nu. Och... Ja, det var riktigt jobbigt alltså. Jag ska försöka ta något lugnande i mig nu. Typ något vatten eller en kexchoklad eller någonting liknande så att jag lugnar mina nerver och sen ska jag försöka sova om det nu går. Men ni får det så jättebra så ses vi igen nästa vecka. Samma tid, samma kanal. Ching chong.